För att koppla ihop de här sakerna så använder jag just VP-rör. Och de heter ju duct eller conduit och liknande, electrical. Så. Ja, något så fel inställt. Får vi titta på det. Hur ser det ut? 8 i radien där. 16 i diametern där. Det borde funka. Tjocklek väggskiva. Tjocklek väggskiva stämmer också. Får vi ta align här för att se om vi... Så, nu ska jag nog gå. Det som jag vill visa i alla fall är hur man lite smidigare kopplar ihop det här. Jag kan göra det snabbare. Så, då tar vi nästa här. Ska vi se. Har vi problem att koppla ihop det av någon anledning så kan vi alltid rekommendera att titta i 3D. Det kan nämligen vara så att de här har lite olika workplanes. De har hamnat på fel saker, vilket det här då sen, eller vägguttaget kanske har gjort. Så. Så, vi väljer. Jag tror det är då strömbrytaren. Kan vi se här så att den hamnar rätt. Väljer vi Edit Workplane och så kan vi få den att hamna även den på väggen där. Nu så, nu ser det bättre ut. Så, nu funkar det och då går det också att koppla ihop den här uppe. Så. Så. Det här kan vi fortsätta med. Och gå hela vägen upp med om jag vill. Där har vi en 16 mm igen. Så. Och vi kan se så vi kommer lite under, lite ovanför det planet där. Så. Så, den här går ju också att kopiera nu. Jag kan ju till och med göra det i den här sektionen. Så. Så den kan kopieras mellan alla de här olika dörrarna. Här kan jag ta allting. Så. Då är det copy. Ja. Så. Och nu vill jag koppla ihop det med min elcentral. Elcentralen, det tittade vi på tidigare. Hur vi kunde göra för att skapa kopplingar i elcentralen. Här så kan vi gå in på den igen. Vi väljer Edit Family. Och så sa vi att då kunde jag ju gå in och rita, om jag vill, ytterligare en geometri på den här för att få dem att fästa. Jag väljer Extrusion och jag väljer också Set Workbench. Så. Nu tar vi och ritar ut någonting. Sätt workplane igen, kanske blir tokig. Där var jag. Nu kan vi rita ut. Så. Och kopiera. Så, vi tar några stycken. Jag uppdaterar det här senare. Så, och det här är ju bara för att ha någonting att fästa våra 3P-rör på. Så. Så vi gör det. Och vi gör det genom att gå till Create. Vi väljer Conduit Connector. Så. En befäl där. Då tar vi igen. Aktivera Conduit Connector. Så där. Ja, där. Så. Och alla de här ska ju ha diameter 16, så vi tar alla och lägger 16. Så. Kör vi load into project och kör över den senaste versionen, då får vi en sån här med färdiga conduit connectors.
Tack för att jag har det nu, så blir det mycket lättare när vi ska koppla ihop dem. Och jag gör det i min vy här. Det blir plan 1 el. Så. Plan 1 kraft blir det. Så. Här kan vi... Ska vi se vad vi kan se med en sån här VP-rör. Vi kan gå till tredje så länge. Ja, det som är det fina med att jag har gjort de här grejerna i elcentralen nu, det är att jag bara kan ta mitt lilla VP-rör och koppla ihop det, så skapas det automatiskt. Vi tar återigen. Och så tar vi nästa. Där vi är. Och så kan vi ta nästa. Så, där då. Där fick jag koppla ihop dem också. De här ska jag vilja skapa kretsar av. Och om jag klickar på en av de här komponenterna nu, så kan jag välja power. Just det, lamporna kanske ska med också, så jag kan ta de här lamporna som jag har och spegla över dem. Så. Jag tar en och så blir det SA. Så. Sådär då, de ska med i kretsarna, så jag kan först välja en lampa här. Välja power eller edit, edit circuit, och så ska jag lägga in flera saker. Nu såg jag att jag fick med en massa saker som jag inte ville ha här på andra sidan. Därför kan jag välja remove från circuit och ta bort de här övriga. Så. Släpp vi dem. Så. Vad ska jag med då? Ja, nästa system. Väljer vi power på. Och så kan vi välja edit system igen. Så att vi fick med lite extra som vi inte ska, så väljer vi remove från circuit igen. Så. Och så väljer vi fix. Så. Det är samma sak på nästa här. Vi väljer power. Edit circuit. Så väljer vi lägga till add. Och sen väljer vi remove för att bli av med de överflödiga. Så väljer vi finish. Även sista här, power. Det är så gott, och sen kan vi bara lägga till. Då tar vi finish. Oj, sorry, det ska jag inte göra. Jag måste först sitta och välja remove från, för jag får med en massa grejer som inte ska vara med där. Så. De här systemen, då kan vi titta på här nere nu i vår system browser. Gå till View och så går vi till User Interface och System Browser. Då har vi lite olika. Här kan vi välja Select Panel och så kan vi välja den elcentralen som vi har här. Se här, vad har vi för mer kretsar? Det har vi också. Den där kretsen där kan vi också välja. Select panel. Och ytterligare en krets. Vi tar nästa här. Select panel. Så. Och så har jag byggt på med kretsar. Vi tar ytterligare den här, väljer edit circuit,
promoveras direkt här. Och så kan vi välja finish. På det sättet så skapar vi alla vårt lite. Det som vi var viktigt här att veta det är att vi kan välja remove också för att ta bort saker som brukar hamna i fel krets. Det är med så att allting är uppbundet.